Tidigare var det ju så att vi krävde av ungdomarna att anpassa sig till militären. Men nu är det 2017, så då gör vi tvärt emot. Vi anpassar utbildningen till ungdomarna. Iväg! Mobilen! Batteristyrka! Jönsson! 92%! Paulsson! 14%! 14%? Men om russen vill komma och hälsa på då? Vill du inte filma lite då? Jo, kanske det. Alltså jag... Ja, men upptäck landningsplatsen då! Landningsplatsen! Visa mig ditt krigsface. 2017 och du har ingen YouTube-kanal. Nej, 10 likes. Nej, på mitt Instagram. Ja, ja. På helvete. Ja, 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 ja. Hej älskling. Jag har nu legat i militären i över 2 timmar och längtan efter dig är oändlig. Jag hoppas du ska minnas mig och vara mig trogen. Jag snapchattar en dickpic. Håll till godo. Sov gott.